Nej, vi tar kör igång nu. Yes. Vi rullar. Vi rullar. Är vi live? Yes. Välkomna tradinghörnan. Är tillbaka i fysisk form med social distansering. En armslängd. Eh, ja, två nästan. Hur är läget, Axel? Det är bra. Kul eh, cool att se lite ansikten. Eh, istället för att vara med i en ruta. Ja. ja, just det. Eh, så att det, det är kul cool att, att vara på plats. Och det är inte bara kul att vara på plats, det är kul på börsen. Det är väldigt kul. Det, det är ett riktigt rally just nu. Ja, Senast vi pratade så trodde vi att det var bear market-rally, det har det bara fortsatt så. Ja. Att se lite vad som... Det är hur länge en sån här bear market-rally kan vara, eller om det här är början på liksom nästa uppbyggnadsfas. Mm. Det vet vi först i efterhand. Mm. Det vi kan konstatera är att det är bra hås på börsen. Vi ska ta och kika lite vart mm. framförallt den största tillväxten ligger yes. och sen kanske lite de här sektorerna som laggar efter. kan man ju själv göra, bygga sig en uppfattning. Tror man att det där återhämtar sig? Eller ska allting braka ner i källan igen? Ingen vet, men det är det som är så fantastiskt. Men om vi bara börjar med att kika på OMXS30. Mm. Upp eh, 26% sen botten i slutet på mars. Ja, vi är väl runt 1600 punkter nu tror jag, om det var igår eller idag. Någonstans där är vi. I över 1600. Mm. Eh, sen årsskiftet sätter vi fortfarande ner, men ja. nu börjar vi vara ner ungefär 8%. Mm. Eh, det här kan ju skifta ganska fort, för vi har ju fortfarande dagsförändringar kring 1-2%. Mm. Så det är en relativt volatil börs. Ja, det känns som att det, aktiviteten där ute känns ju väldigt stor fortfarande, för att alla står alltså, på tårna och väntar på, okej, okay, kommer det någonting här nu? i nåt land som behöver stänga ner igen. Alla är väldigt redo och där, beredda på det värsta hela tiden. Jag tycker det märks, för att vissa saker, bara, du vet, om det blir någon liten grej så bara det liksom. ja, Nervositeten är ganska stor, men, men så länge det inte händer någonting, då är alla ganska på och liksom bara springer mm. i den här riktningen nu. Ja. Så att det finns inget riktigt alternativ och allting stiger. Så att Ja, alltså, ja, riskviljan verkar ju finnas här ute. Liksom. Vi har ju, det har vi, kan vi titta på sen med grafen, men på mindre, de mindre liksom, är... ja, Men Vi kan ta och kika om vi ja. bryter upp Stockholmsbörsen. I Large, Mid, Small och First North så har vi ju klart tydligt småbolagen som vinnare Exakt. än så länge i år. Det är lite ovanligt i en krasch, men, men den här gången så är det också småbolagen, eller de mindre, som hjälper till och drar upp mm. rätt mycket. First North är ju till och med plus sedan årsskiftet ja. och vi har haft sen bottennoteringarna, noteringarna. First North bottnade ju lite innan, stigit ungefär 44 procent. Mm. Det, det är en rätt kraftig återhämtning. Ja, alltså det... ja, det, är... ja, det, är... ja det är helt sjukt vad det rört sig och det är så svårt. Jag tänkte själv och du har säkert fått frågan och jag har fått frågan. så här, vad... Är det rimligt att det går upp så här mycket? Är det rimligt att vi är här? Eh, vart, vart ska vi vara någonstans? Det är ju Ingen vet. Nej. Vi har absolut vi har centralbanker som har pressat in pengar in i marknaden. absolut, det är så. Eh, typ amerikanska skuldsättningsgraden går upp, fortfarande inte alls i närheten av typ Japan som har 110% av deras BNP som skuld. Liksom. Men Ingen vet. Nu kommer det kommer ju lite länder. Några öppnar. De kör lite i UK. De öppnar i Spanien, Italien. liksom Resor, Tyskland. Det finns liksom lite små mm. solglimtar, om man ska säga, därute. Så... Ja, så är det ju. Förr eller senare så kommer vi återhämta oss. Man säger att börsen är framåtblickande. Ja. Nu, nu känns det ju som att den blickar väldigt långt fram. Ja, exakt. Det känns som att det är... Det är om man bara tänker att ekonomin, den går ju fortfarande ganska rakt ner. Arbetslösheten stiger mm. överallt. Eh, visst, länder börjar öppna upp sig, men det är fortfarande en hel del att återhämta. Börsen och det rea, realekonomin divergerar ju ganska mycket. Ja. Eh, ja. Absolut, det är V-shape recovery som alla har pratat om på börsen, mm. men i den faktiska ekonomin nåt so much ännu. Eh, ja, jag, jag tror att, vi har pratat om det också innan, Q2 blir intressant. Q1 var ju Ja, det var ju positivt så där, för att de var inte så dåliga. Eh, det är ju Q2 rapporterna som jag tror att det kommer verkligen få bekänna färg. Liksom. Yep. Eh, då kanske man har bättre visibilitet in i Q3 Q4 också. Ja, så det finns väl anledning att anta att eh, börssommaren blir ganska het? Ja, det, det blir kul. Ja, det blir väldigt kul. Eh, men blickar vi lite internationellt också. Här har vi de eh, fyra stora indexen. Eh, vi mm. har då DAX som är eh, den som har gått sämst. Sett till de här fyra, mm. är ju fortfarande ner sen årsskiftet. Egentligen är ju alla storbolagsindex ner om man ser till DAX, Nikkei, sp 500. Den som sticker ut är ju Nasdaq 100 mm. som är väldigt tech orienterad Och det var därför vi slängde in den. Både sp 500 och Nasdaq är ju amerikanska börsen. Mm. Men, men den är ju så väldigt tech-orienterad och det är Exakt. det som framförallt sticker ut i mm. de här tiderna. Du har ju Microsoft, Apple, Amazon som är Typ 30 av indexet. Ja. Eh, vilket absolut, det, är så här, det ser ju bra ut när indexet är åt, Men det är ju de, främst de tre bolagen plus Microsoft eller det, Netflix och de här lite mindre bolagen. Lite mindre. Exakt. Men lägger man på dem så har du ju nästan 50 av ja, indexet. Typ, exakt, någonstans där och då att... pratar vi de fem, sex, sju största bolagen. Exakt. Så Det, det, det medför ju också en kanske lite förvrängd verklighet på Nasdaq när det är så få bolag som trycker upp indexet så mycket. Mm. Eh, men vi får se. Jag menar, vissa av de här eh, coronabolagsvinnarna har ju börjat tappa lite mark igen. Mm. Eh, så det blir intressant att se vad, vad som händer här framöver. Och, så. och tar man då både de här Amazon, eh, Apple, Google Facebook, mm. de är ju till och med så stora idag att SP500-indexet utgör ju dem en ganska betydande del. Yep. Uh, och då är ju det ändå ett väldigt brett index med, över fem, med 500 bolag. Mm. Där det är då verkligen några få väldigt stora teknikbolag mm. som går fantastiskt just nu, i alla fall sett ur ett börsperspektiv. Yes. Men ur ett bolagsperspektiv också. Uh, de är ju digitala i sin grund yep. och det här har ju Egentligen bara gynnat dem i ganska stor utsträckning. Mm. Jag menar de här digitala bolagen som inte är så beroende av... Ja men, blir det, är blir det problem med leveranser, du kanske bygger någonting, du får inga delar från Kina, det kanske blir nedstängt igen. Riskerna i ett digitalt bolag är ju inte lika stora. Okej, okay, du kanske inte kan få över din kompetens på plats, men du kan använda ja. Zoom istället. Om du kan göra mycket av din business utan att behöva röra på dig och du kan liksom se till att du får in, alltså sälja in och ut med businessen, bara digitalt, då har man ju en edge. Liksom. Ja, och ska man också så här reflektera lite över tiden som har gått nu. Nu har vi haft typ två månader snart med en ganska så fysiskt nedstängd värld. Mm. Där vi har allt mer klivit in i den digitala världen. Det var man ju lite nervös inför, så här, håller? Det var ju till och med folk som ställde frågan, håller internet? Det reflekterar ja. man inte över. att vadå, internet, hur, hur skulle det inte kunna hålla? Ja. Men, men det är ju också servrar och, och liksom datakapacitet som behöver drifta mm. alla de förfrågningarna. Ja, Youtube och Netflix, de drog ju ner sin kvalitet Exakt. på videon bara för att vara säkra. Snälla. Här, det, internet tog slut. Liksom. Ja, det funkar Det funkar. och det höll, mm. vilket är ju verkligen en extra guldstjärna till de här. Att de, de kunde också anpassa sig. Ja, det tycker jag var ja. ansvar. <laughs> faktiskt, jag menar. Ja, men Det hade kunnat bli riktig panik. Ja, det finns ju... ja Okej, okay, Netflix och de, Youtube blir kul, cool det är förstörelse. Men det finns ju faktiskt internet där det faktiskt behövs för att samhället ska fungera på vissa ställen. Så det, ja, det var bra. Och nu hur bolag ska fungera, alltså med alla digitala möten mm. som har hållts. Exakt. Ehm, och då är ju en Zoom klar vinnare. Ja. Många har blivit an liksom inskolade i det där. Men Google var ganska snabba på att släppa sin hangout mm. så att fler skulle kunna använda det. Microsoft Teams, Microsoft Teams också... Facebook också, ja. De släppte ju någon form av 50-persons... Man kunde gå in där och även om man inte hade Facebook och sånt där också. Så, ja, det är många bolag som är snabba på torna. Exakt. Så de är, ju också, de är i ganska stor utsträckning vinnare. Mm. Sen är det ganska stretchade värderingar, eh, givet vart vi befinner oss. Men, ja. men Det behöver man ha med sig, men det är kanske en ny värld. Eh, eller så är det inte det? Ja, men jag, marknaden prisar in att så bara, okay, men det kanske kommer vara så här länge. Jag vet inte, det kanske är att människor som är i riskgrupp kommer vara oroliga tills det finns ett vaccin. De kanske mm. tycker att det är jobbigt ändå. För att vaccinet kanske inte funkar till 100 procent. Eller det att muterat. Att, att många förändrar sina, livs, alltså sina beteenden ja. på permanent basis. Liksom. Eh, så att, ja. Det, är, det, det kommer att vara förändringar, givetvis. Ja, jag också det. Men, men den här uppgången som vi har sett, eh, blickar vi bara på sp 500 mm. och sen så har vi slängt på här ett glidande medelvärde, 200 dagar, mm. så har man ju till och med nått upp och över mm. sitt 200 dagars glidande medelvärde. Det brukar ju vara en köpsignal. Ja, den studsade jag över där i, i, igår tror jag det var. Ja. Den gick upp. Eh, det var ju stängt i måndags. Eh, sen så jag tror av ja, terminen ploppar upp där eh, igår vid liksom lunch. Och den är ju så här vanlig teknisk analysindikator på, okej, okay, nu ja. är vi över 200 dagars glidande medelvärde. Och... Ja, det här är inte supervetenskapligt, men Nej. många kollar på det. Exakt. Och många använder ju det ofta som en indikator för bull eller bear-marknad. Man går ur när den kliver under och sen så går man in igen när den kliver över. Mm. Så att, det här signalerar ju att det skulle kunna finnas mer kraft på börsen. Exakt. Sen är ju många ganska medvetna just nu om att, okej, okay, Ekonomin och börsen går isär lite, så det behöver man ha i bakhuvudet. Ja. Men det är ändå positiva eh, tekniska indikatorer för börsen. Mm. Ja, det är det som lite gör det så svårt med börsen nu. Att ja. du, du kan inte tänka för långt. Det gör det, det, om vi pratar ju om first och second level thinking ofta ibland. Börsen är 0,5 level thinking nu. Du behöver inte... Mm. Gör det för svårt för dig så tror du att det blir sämre. Bara. Just det, för att i, den marknaden är så irrationell just nu. Det finns liksom inga regler längre. Allting blir, blir antingen utbailad eller så kommer bara... tar det pengar, låna för nollränta. Eh, kapitalismen är ju typ omgjord. De reglerna finns mm. inte kvar längre. Eh, så, ja. Men det kommer komma en dag när vi vaknar upp och inser att vi har pengar vi behöver betala. Yep. Det är skulder som vi har byggt upp. Yes. De ska fördelas ut. Yep. Ingen kommer vilja ta för mycket själv? Nej. Det kom ju stödpaket idag från EU. Det kom, det, var, det kom två olika nyheter. Först var det 1,1 triljoner. Trillion, Inte så biljarder. Biljoner. Ja, euro. Tusen miljarder. Exakt. Och sen så var det en annan nyhet med 1,8 trillion euro. Så det är inga små pengar direkt som de mm. drar runt med. Men det är liksom på EU-nivå nu där man tar skuld, vilket är speciellt. Ja. Så delas det ut till de olika länderna. Och EU blir ju väldigt speciellt om alla länder. Mm. Det kommer ju vara tjafs däremellan, yes. mild sagt. Mm. Men det kommer nog även vara så på global basis. Ja. Men det här är ju problem som vi har haft tidigare också brottats med och tagit oss igenom. Ja. Men det kommer nog det kanske komma en dag när börsen vaknar upp och inser det här. Det brukar vara så. Det är bara, hmm, vänta nu, hur ser det ut här egentligen? Ja. just Det Det är nog panik här. Ja, men så är det ju. Ja. Bara att reflektera över corona. Vi visste om det sen december. Det var i Asien, det spred sig hela januari. I februari började man inse att det här är ganska ohållbart om man stängde ner Kina. Ja. Men då har vi fortfarande inte vaknat upp, tills vi verkligen gjorde det i slutet på februari. Mm. Det kan ju komma såna uppvakningar igen, men fram tills dess kan det ju vara ett ordentligt rally. Ja, alltså det kan ju fortsätta. Who knows? Who knows? You don't know? Nej. Nej. Nobody knows. Men börsen går bra. Det som inte går lika bra däremot, det är flygbolagen. Mm. Vi har några sektorer som sticker ut. Mm. Du har kikat en del på de här. Ja. Men här har vi ju NISE Airline Index, yes. halverat sedan årsskiftet. Ja. Det är generellt sett tufft att driva flygbolag. Ja. Men när man inte får flyga ens, Nej. då är det ju ännu tuffare. Är det är svårt att bedriva business när ingen vill sätta sig på ett flyg eller ja. du får flyga till något land. Nej, men flygbolagen har ju, alltså, många flygbolag har ju blivit riktigt, riktigt mosade. Mm. Um, du ser ju typ, okej, okay, Latham Airlines de har ju faktiskt uh, gått i konkurs, delvis. Mm. Um, men typ American Airlines, 61 ner. Vi uh, har Delta United. Det var ju många, många flygbolag som var riktigt, riktigt, riktigt långt ner. Jag kör lite flygbolag i min depå. Det är en jätterisk, det vet jag. För att kommer det några tecken på att man behöver stänga ner igen, så kommer flygbolagen gå rakt ner i källaren på en dag. Typ. Ja. Så det är en jättestor risk. Det finns en uppsida. Och jag tror inte att flygbolagen kommer ta sig tillbaka till nivåerna pre-corona på två år till. Nej. Jag tror att det kommer bli jättesvårt. Folk kommer vara försiktiga med resandet. Affärsresandet kommer gå ner. Eh, sen så tror jag också att riskgrupperna, som, jag vet inte hur stor del av det är som flyger, men kommer fortsättningsvis också vara lite försiktigare med att sätta sig på ett flygplan. Ja. Men man har samtidigt också den här, alla länder behöver flyg mm. för sin infrastruktur. Yes. Så att eh, vi kommer ju se stödpaket. Vi har sett det bland de nordiska flygbolagen. Ja. Vi har sett det internationellt också. Ja, det var lite så här min teori med några av de Lufthansa de snackades om det om först. De blir bailade. Regeringen tar en 20-procentig silent stake där de har massa kapital, men i princip inga rösträtter. Finland håller på där. SAS blir bailat av Norge, Danmark, Sverige Då Danmark, har Delta och United kommer förmodligen också få stöd. Alltså, det är ju samhällskritiska funktioner. Alla flygbolag kommer inte att överleva. Antingen att de blir uppköpta eller att de går i konkurs. Så är det Men vissa flygbolag behövs för att länderna ska funka. Ja. Men det kommer, men jag tror att Shela 2020 kommer att vara ett uteblivet år för flygandet. Nu börjar mm. vi närma oss sommaren, ja. men det här kommer ju vara den absolut minst flygtäta sommaren någonsin ja. kanske. Om man inte är Ryanairs vd. Det. Som är den mest håsiga flygbolags vd i hela branschen. Typ. De tror bara, att det kommer att flyga? Alltså Ryanairs vd är såhär, ja ah, ja. Det är jättemycket bokningar och det är mycket tryck och vi kommer, det kommer komma till normalt... Det kommer vara som 2019, 2021. Man bara, nej. Men han är väldigt håsig. Han är, jag har följt Man får ju hans nyheter i flash här i Reuters-seminalen. Han är väldigt haussig och han är väldigt aggressiv mot UK och Irland. De här karantänsreglerna var dead on arrival. Ingen som kommer att sätta sig i 14 dagars karantän. Det är helt sjukt. Ja, men han är rolig. Karismatiska börs Ja, De, de är, är alltid lite extra roliga att följa. Precis. Ja, men man, behöv, man behöver kanske vara lite försiktig med de här. Ja, det är en enorm risk. Liksom. Ja, men fast, eller flygbolagen de är ju en sektor som har eh, tappat mycket. Fastighetsbolagen likaså. Mm. Det här var ju en sektor som var ganska ordentligt uppskjuten. Yep. Nu är vi tillbaka på svenska börsen. De steg ganska kraftigt under förra året, så hade ganska mycket att försvara. Nu blev ju en del av dem också ganska utsatta då, mm. i och med att det är många restauranger, butiker med mera som har behövt stänga ner, gått i konkurs eller på mm. annat sätt behöver hjälp med hyran. Ja, precis. Och sen har vi hotell, ja. Ja. där det helt stått still. Det är, en tuff, det är tufft nu, men det, blir lite, det är svårt för att ränteläget, här finns ju också chansen att, om man tänker att byta ett bra bolag. Mm. För ränteläget kommer förmodligen, vi kommer ha låga räntor ganska lång tid framöver. Ja. Så att, det blir intressant. Exakt, du har inte sett riktigt samma återhämtningsrally här Nej. än. Men jag förstår försiktigheten i fastighetsbranschen för att det är annorlunda. <laughs> det är ju det, och sen så funderar man huruvida man behöver utvärdera värderingsmåtten på fastighetsbolagen, givet allt som händer. Och sen vad som faktiskt blir de långsiktiga konsekvenserna. Mm. Uh, fastighetsbolagen är ju av sin av natur lite mer långsiktiga. De mm. sluter långsiktiga avtal. Uh, och, och de beror ju lite på vad vi har för typer av, av beteenden. Ja. Uh, och det är där man kanske ändras. Uh, vi kanske inte behöver lika mycket kont kontorsyta. Eller, alltså, eller, ja, uh, jag menar, butiker det är... går i konkurs och kanske förblir... Uh, den här butiksdöden har ju pågått ett tag och den här kanske blir Sista mm. spiken i kistan. Ja, men, är det är att... spekulationer. Ja, Eller så det... går vi tillbaka till en helt fysisk vardag igen. Who knows? Ja, det är precis. Fastigheter kommer ju vara kvar i alla fall. Ja, ja det är klart. Fastigheter en har ju... Det... Jag menar, fastigheter har ju, om man ser till hur lång tid tillbaka som helst, ja. det är ju alltid en bra investering. Ja. Eller hur? Eh, men man får nog... välja... det? Ja, jo, men det stämmer ju inte i alla fall. Man ska nog vara lite försiktig, men det finns nog guldkorn som man kan ja. plocka fastighetsmännen. Och sen har vi finans, de tre F'n. Mm. Flyg, fastigheter och finans. Finansbolagen har inte heller haft samma kraftiga återhämtning. Nej. Uh, nu har vi här sex och finans... In, eller bank och finansindex. Det innehåller de fyra stora bankerna i Sverige mm. och sen så har vi den isländska banken som också är stockholmsnoterad. Ja, det är den faktiskt som drar ner indexet ganska mycket. Mm. Ser vi annars till, ta SCB till exempel, uh, ligger och taktar lite lätt över OMXS30-indexet. Mm. Men bankerna eh, har ju inte... Det här har ju inte varit en finanskris. Eh, så det har inte slagit hårt mot bankerna Nej. i första hand. Ja. Eh, nu börjar man ju då fundera på liksom, nästa nivå av det här. Om vi hade en initial liksom, chock, allting stängdes ner man undrar ju vad är steg två. Blir det liksom problem för bolagen? att mm. betala sina skulder? Ja, det var... Arbetslöshet och så ja, vidare? Det var framför allt kreditförlusterna som Kredit... har gjort att de har ja. liksom här nere. Eh, nej men, ja. och det är ju oroligheterna kring bank. Spiller det här över nu och når sig in i de finansiella systemen? Mm. Det, det har ju liksom varit och försökt där lite. Räntemarknaden frös. Eh, terminskontrakten på olja mm. agerade så Det har liksom varit och nafsat på ja. men Det har liksom inte lagt sig som ett virus över den finansiella sektorn. Nej. Än så länge. Men det är det som är oron framåt. Ja, ja absolut. Det är väl eh, framförallt skuld, eh, skulderna om, om man sitter på dåliga lån. Eh, ja. Kreditförluster. Ränteläget kommer väl också att fortsätta vara lågt, som är dåligt för bankerna. Ja. Eh. Och sen undrar man ju då om nu bostadsmarknaden tar sig en tur ner, mm. eh, kommer det göra, eller det kommer ju allt annat lika göra att bolånen kanske minskas, det blir inte lika mycket aktivitet i i, bolags, eller i, eh, med bolån och så vidare. Ja, exakt. Så det är risker där också. Men samma sak, vi har också haft banker över en längre tid. Ja. Eh, men Bankerna. Fastigheter, ja, de står ofta kvar. Ja, om du tittar på bankerna, jag menar de har ju driftat ner liksom har blivit slaktare under år. Eh, så att det, det Där finns också lite guldkorn, tror jag. <laughs> är det så? Ja. Men vad menar du med slaktare då? De har ju klart... Ja, men om man tar danska Bank. Jag menar, den väl i typ 200 danska för ett år sedan. Ja. Eh, nu tar jag verkligen eh, saker rakt i luften här. Eh, jag ska kolla. Men alltså... De stod betydligt högre i alla fall. Ja, exakt. Um... Det har varit en penningtvättsskandal som hängt över dem. Fallande räntor. Mitt, mitten på 2018 stod ni i 200 danska. Ja. Nu står ni i 85. Så ja. den har ju driftat länge, av penningtvättskanalen. Det känns inte som att en enda bank har kommit undan med Nej, där. Aj, och Handelsbanken då kanske, någorlunda. Ja. Oh, jag generaliserar. Ja. <laughs> ja. I vilket fall, yes. den sektorn har ju inte hängt med lika Nej. mycket. Sen får man ju själv då fundera över, finns det anledningar till det där? Eller kommer de jobba sig ikapp det. Mm. Ska vi släppa börsen lite och kika på andra typer av tillgångar? Ädelmetaller. Där har det varit lite intressanta rörelser. Guld är ju faktiskt upp sen årsskiftet, cirka 12 procent. Allting korrelerade ju under kraschen. Så i princip allting föll där i slutet av februari, mitten av mars. Men sen de bottennivåerna så har det också rusat en hel del i ädelmetallerna. Ja, det... Både guld och silver, vilket brukar ju annars gå lite emot börsen. Ja. Nu har allting rusat, precis var... som allting föll. Ja, det, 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 här, var ju, det här fenomenet är ju väldigt intressant att se. För att mm. Det var en situation där ingen visste någonting vad som skulle hända. Och då var det ingen som ville lägga någonting, helt plötsligt. Mm. <laughs> ingen ville lägga någonting. Till och med allt bara såldes av. Det var vissa dagar som allting var ner. Alla index, alla metaller, all, alla råvaror, allting bara rakt ner i källaren. Så, ja, det var... Och ja... Nu plötsligt vaknar alla upp och inser att det här är vinnaren och nu ska alla köpa allt. Ja. Den här klassiska bilden mm. har ju inte sett. Den, när någon säger, det står en mäklare på pratar i telefon. Så och så skriker de och så, ja, så pratar om och säger någonting. Och så går det över till att de börjar skrika buy. Och sen så, ja. Ja, och sen så går det tillbaka. <laughs> så jag se om vi kan ploppa in den där kanske. Ja, jag vet äh, vilken du menar. Ja. Men elmetallerna, palladium var det mycket snack om i alla fall. Mm. Eh, hade ett bra rally fram tills hela den här coronakraschen. Eh, både palladium och platina används ju en del för fordonsindustrin. Mm. Eh, nu har ju den sektorn helt slaktats. Mm. Eh, så det har väl också påverkat de här ädelmetallerna mm. i viss utsträckning. Den sektorn har ju faktiskt också vaknat till liv lite grann. Eh, många, många av eh... Fordonstillverkarna har ju börjat sätta igång produktionen igen. Mm. Det är också tal om stöd ifrån typ Renault, jag skulle få det från sin stat och jag menar, typ Volkswagen och ja, det ger det, det stöd till den branschen också. Så där finns det också lite kul att titta på kanske. Ja. <laughs> på tal om karismatiska börs-vd. Ja. Eh, oljan däremot, den var det. Ett väldigt speciellt år för mm. eller har varit än så länge. VTI-oljan sjönk ner till negativt, mm. det vet vi alla om. Det, det var ganska uppmärksammat. Mm. Nu har det återhämtat sig. Det har ju återhämtat sig otroligt mycket. Ja. Här har jag tagit ut sen bottennivåerna 27 april. Mm. Så oljan bottnade ju lite efter börsen. Där skakade det ju fortsatt, vilket också sen ledde till att VTI-kontraktet faktiskt blev negativt några dagar. Ja. Men sen bottennivåerna därefter. 177 procent upp för VTI. Bräntoljan följer aldrig lika kraftigt, men lika väl har den återhämtat sig. Precis. Det är fortsatt låga nivåer. De är fortsatt halverade sedan årsskiftet. Mm. Ja. Men det säger ju någonting dels om den kraftiga volatiliteten ja. i de här produkterna, i de här ja, alltså, råvarorna. I oljan, När det, när det bromsades in så var en handbroms i hela världen. Um, olje Demand, äh det, efterfrågan på olja gick ju ner med typ 25% procent worldwide. Vi har ju 100 miljoner fat per dag ungefär som används. Eh, och det var ju ganska i balans då. Eh, 100 miljoner fat tillverkades och det gjordes av med 100 och sånt där. Eh, det blev, gick ner till 75 miljoner fat som eh, efterfrågades i världen. Det, då händer ju det här liksom. Yep. Alla vill fortsätta producera, sälja sin olja, ja, men ingen vill köpa. Nej, och det, det tar ju lång tid eftersom det är så många länder som ska komma överens om man ska sänka produktionen. Sen så dog ju lite skifferolja, lite produktion, dog ju av, av sig självt. Mm. Vissa saker är ju självreglerande, framför allt under 40 dollar någonstans. Så oljan, den... Den kommer aldrig vara så här låg länge om det inte blir att man går över om 20-30 år till bara el. Fine, då kan oljan kanske handlas i 5 dollar. Ja. Men när det fortfarande finns en ett, ett stor liksom, efterfrågan för det så reglerar oljan sig själv till slut eh, i pris. Så ja. att den hamnar någonstans där vi har varit innan. Ja, men för, no för Några kan det inte vara lönsamma. På den här nivån, så de kommer ju att defaulta och sen de som faktiskt då kan vara lönsamma kommer att trappa upp. Men, för vi är fortfarande under 40-nivån mm. på både Brent och VTI, skifferoljan likaså. Yes. Så är det hållbart för många bolag, eller? Alltså det, är, det är många bolag som faktiskt klarar sig här. Speciellt de som jobbar i Mellanöstern där liksom upptagningskostnaden är för, kan vara fem dollar per fat. Liksom. Jag vet också att jag tror det är Lumin Energy inte ah, de, på deras Johan Svedrup-fält, jag tror de har ganska låga upptagningskostnader också. Så att det, det är många bolag som, som är mm. eh, bättre, lönsamma här. Vi hade ju en sättning i oljan 2016, 2015 någonstans. Mm. Då var ju nere och vände på 25 dollar. Eh, så de, de har ju det lite i backspegeln att okej, okay, om det händer igen så kan det vara bra att vi vet hur vi ska göra och kanske ska dra ner kostnaderna. Mm. Men nu kom, jag tror det var nyhet idag, Ryssland sa att de var, ah, men vi kanske kommer släppa på lite produktion igen. Och då börjar hålla direkt liksom vackla. Ja. Um, så... ja, för vi har inte sett några stora defaults. Det var ju det man var väldigt orolig också mm. över. Uh, framförallt när vi klev ner på så här låga nivåer. Yep. Och det skulle i sin tur spilla över i det finansiella systemet. Ja. Nu duckade vi den kulan också. Mm. Det är så. Än så länge i alla fall. Ja. Ja, men oljebolagen generellt sett brukar ju ha ganska mycket lån. Um, nu var det faktiskt på de stora bankerna inte så mycket som jag trodde. Jag tror att det var så här 2 eller 3 på Bank of America, på de här riktigt stora bankerna i USA, som var till Oljebranschen. Ja. Uh, det är ju mycket såklart, om man defaultar på 3 av sina lån. Men, um, Men det är givet att alla skulle defaulta? Exakt. Ja, ja det, det blev inte så, så illa. Man lyckades istället för att man var istället smart och agerade med produktionsminskningar istället för att låta saker själv dö. Och lyckades få med USA in i någon form av OPEC vilket jag aldrig trodde skulle gå. Så att det... det är ju en kris till en katalysator. Ja. Man behöver bara helt enkelt komma överens. Ja precis. Jag menar Saudiarabien och Ryssland och Trump sitter och, och har mysiga samtal över telefon och pratar olja. Det, ja. Ja, han var väldigt övertygad där ett tag i alla fall, att han skulle lösa allting, Trump. Ja. Ja, men, hade inte Trump varit president där så vete tusan om han hade fått till en, en, den här typen av oljedeal. Mm. Han är ju verkligen en businessman. Ja, jag förstår vad du menar med Opec plus plus. Alltså, ja. Opec plus är ju Mellanöstern plus sen då Ryssland. Ryssland. Och ja. sen nu då har vi även USA. Jag antar att det inte är så jättelånga avtal och superformella avtal utan det var mer nu är det kris, nu får vi komma överens. Här. Ja, det är så här, vi skär ner produktion maj och juni, sen så får vi väl se. Jag tror att Ryssland, är många länder som har sagt att ja, vi kommer fortsätta året ut. De gynnas ju av det på längre sikt. Jag menar, får du upp oljepriset så, ja, då kan du köra igång. Liksom. Men det blir intressant att se om man kommer upp till de här 100 miljoner fat per på dag igen på, på lång tid. Och om de kan hålla sams. Ja. Det... För alla vill ju tjäna pengar i slutändan. Mm. Jag menar, för den här Opec plus-dealen, den tog ju så lång tid att få till. Alltså när oljan var nere senast. Eh, det var möten och de var där och sen så kom de inte överens för någonting. Och alltså, så var de där igen. Det tog ju hur lång tid som helst. Jag tänkte nu när de skulle få med USA, ja det här kommer inte ta hur lång tid som helst. Men det gick fortare än vad jag trodde. Och... Ja. Ja. Men det är ett presidentval i år också. Mm. Vi se om det är fortsatt Trump som ska styra den skutan. Ja, vi får se. Men jag tänkte avslutningsvis också lite, räntorna, mm. de flög också ner i källaren yes. i den här kraschen. Här ser vi senaste två åren. Allting korrelerade, allting ja. korrelerade neråt. Men även räntorna har ju återhämtat sig lite. Mm. Det ger ju åtminstone en enorm form av eh, positiv framtidsutblick. Mm. Att lån... Eh, att att man vill... Friskhetstecken. Ja. ja. Eh, eller ja, det är fortfarande negativa räntor. Så att, eh, det är bara så friskt det ja, kan bli. Ja, det är för det här har vi både fem, tio och två år, och allt är negativt. Ja. Så att, lånar du till svenska staten på tio år, då får du betala för det. Mm. Så, så det är jättekonstigt. Men det är den världen vi lever i, och det är ingenting jättenytt egentligen. Nej. Allting korrelerade ner där, men har ju sen ligga hämtat sig tillbaka. Det som är något intressant är ju kanske att tvåårsräntan är lite marginellt starkare än femårsräntan. Mm. Ja, så det är lite intressant. Och, och Man ser ju kanske någon form av trendvändning i, sen liksom förra året. Mm. Men vi kommer ju högst troligt ha låga räntor ett ganska bra tag. Ja, jag tror det. Ja. Och sen avslutningsvis valutan. Svenska kronan har ju faktiskt stärkt sig. Mm. Den är lite lätt plus sen årsskiftet. Sen botten, det var egentligen dollarn som alla skulle rusa till. Så Då följer i princip alla valutor mot dollarn, likaså svenska kronan. Mm. Men har ju återhämtat sig ganska mycket. Svenska kronan är upp ungefär 5 sen bottennivåerna. Så det är ju fantastiskt kul när man inte kan resa och få <laughs> ut nånting. Äntligen när vår plånbok är stark, då ja. får du vara hemma. Just det. det är bra. Men det är lite spännande i alla fall. Det behöver man ha med sig. För ofta har man ju tidigare då haft lite skjuts när man investerat i säg, amerikanska aktier och liknande. Mm. Att dollarn har stärkts mot kronan. Nu har det faktiskt varit motsatta förhållandet de senaste mm. två månaderna. Vi får väl se om det håller i sig. Mm. Uh, men, men där kronan allra mest har stärkts, det är både, uh, både den norska kronan då uh, mm. uh, som tog väldigt mycket stryk under, i och med att det var mycket olja ja, precis, som föll och likaså brittiska pundet. Uh, men sen årsskiftet är faktiskt kronan lite svagare mot mm. dollarn, euron. Men just med dollarn så kan man ju tänka att Sverige valde att faktiskt inte göra någonting med räntan. Eh, USA ja. har ju verkligen sänkt då. det finns eh, terminer som handlas lika. för att ja. prisa in var marknaden tror att, doll eller, vet jag, att eh, räntan ska hamna någonstans. Och det är liksom det är långa, det är låga räntor länge i USA också. Ja. Eh, så det gör ju att den, den är inte lika stark liksom längre mot svenska. Så vi får, ju, vi får ju se. Men just nu har i alla fall svenska kronan lite trend. Det är ju generellt sett positivt för oss privatpersoner då, mm. när man får resa, men mindre bra för bolagen som exporterar. Ja. Det är nu är kanske det vi behöver i ett sånt här läge. Mm. Men alla länder, eller många länder behöver stimulera sin ekonomi och det kan man antingen göra genom att printa pengar eller sänka räntor. Mm. Sverige har ju redan sänkt räntan ganska lågt. Ja. Så att de länder som har lite ränta kvar att faktiskt sänka har ju gjort det. Mm. Och har då slagits ner eh, valutamässigt just nu. Sen så tror jag också den här, det, det vi gör i Sverige med att vi har haft saker öppet. Um, man ska inte kommentera själva det där för jag är ingen smittskyddsexpert men om man tar den ekonomiska sidan så tror jag att svenska samhället och ekonomin mår bättre än resterande länder i Europa, om vi tar det lite närmare. Liksom. Um, för de har varit så nedlåsta exakt. och ska försöka liksom, Ja. Om man bara ser den ekonomiska aspekten mm. så, så tror jag att svenska ekonomi kommer må bättre av det vi gjorde. Ja, och det är kanske lite det vi ser här i mm. kronstyrkan. Men du, det här var ett riktigt maraton, grafmaraton, är mm. det är som allra bäst. Det är tradinghörnan. Vi skickar med till er tittare, vad tänker ni? Är det här ett bear market rally eller är det här bara början på nästa nya toppar? Den frågan kan man diskutera i all evighet, så det gör vi i kommentarsfältet. Mm. Och sen äh, får vi väl fortsätta ut och dansa på börsen mm. tills äh, den här dansen. Leta guldkorn. Leta guldkorn. Precis. Dansa tills äh, man snubblar på snörena. Ja. Yep. Axel, äh, ta hand om dig. Tvätta händerna, håll jag, distans. Handsprit, där. Just det. Vi ses igen framöver. Ciao. Ja, jag vänt.